på hund. Pappi dritten nu vem sedlar. Ula låra männar. Pam, pam! Puckwi kola! Lia! Mua, puckwi kola! Där får du bara inte missa. Föräldrar älskar ju det här med dans. Men det är väldigt, väldigt få av dem som vågar visa det. Ja, de kanske känner sig lite sega i knäna eller blyga. Men du vet, när ingen tittar på, då börjar det hända saker. Nu börjar de få upp värmen. Och sen, när föräldrarna kommer till jobbet, då börjar de känna sig riktigt modiga och danssugna. Alltså, det gäller bara att göra det så att chefen inte märker något. Jo, precis. Sen kommer de små föräldrarna hem från jobbet. Och vad tror ni de gör då? Jo, barnen de får sitta i garderoben och äta okokta makaroner. Föräldrarna tänker bara på sig själva. De öser på. Lyssna, hallå, titta. Alltså, de ska diska, dansa och se på tv samtidigt. Gratounette. Det var durer encore longtemps. Ah, grannen klagar. Det är faktiskt gott med lite vanlig mat. Ja, bara inte pölsa. Alltså, om någon säger att jag måste äta pölsa, då blir jag liksom 4 år igen och bara... Nej, jag vill inte ha! Så försök inte bjuda mig på pölsa, för det...